Hej och välkomna till topp 14-11 augusti, Japanmånad, Nihongo no Getsu, tror jag. Den här månaden så har jag sett på japansk film. Jag har sett tre som jag sett tidigare, men vi kommer till det sen. Nummer 14! Utsujima The Lone Shark. Cyberlös cyberpunk. Intressant historia om en lånehaj och folket som lever i samhällets botten, beroende på hur man tolkar samhällets botten förstås. Rätt mörk historia, beroende på hur man ser på det också. Nummer 13. Utsujima The Lone Shark Part 2. Mer intressantare sludder den här. Bättre än första filmen, mer intressanta karaktärer som man får följa, mer verklighetstrogen och lite filosofisk, väldigt lite. Nummer 12. Utsujima The Lone Shark Part 3. Pyramidbedrägeri. Handlar om ännu en ny del av slödder. Lögn i pyramidsteg. Lyckligare slut i den här än i någon av de tidigare filmerna. Större reformation i den. Och nummer 11! Kan någon gissa? Det är nämligen Utsujima The Lone Shark The Final. En vän i mörkret. Intressant att se Utsujimas bakgrund eller barndom. Och fantastiskt att äntligen få se en helt igenom god person i denna, i den mörka plats som här filmerna tar, äger rum. Tror nästan jag fällde en tår när jag såg den här. Nummer 10. Godzilla. SOS Tokyo. Eller Tokyo SOS är det nog. Godzilla. Minst intressanta Godzilla-filmen vi har sett. Kanske för att jag är lite trött på Godzilla vid det här laget. Har ju sett igenom rätt många Godzilla-filmer på de tre senaste, fyra senaste månaderna. Familjen som filmen handlar om var inte helt dum dock. Nummer 9. Godzilla against Mechagodzilla. B-effekts Godzilla. Började lovande men släpper allt snabbt allt den kunde få beröm för. Effekterna ser inte alls lika övertygande ut som i någon av de andra Godzilla-filmerna jag sett. Och filmen struntar fullständigt i vad som händer när giganter som Godzilla faller. Jag menar, marken skulle ju skakas som en jordbävning och folk runt omkring skulle ha svårt att stå på sina fötter typ som en hund i en bil. Men man ser inget av det. Intressant idé att Mechagodzilla inte är 100% maskin och därav har en egen vilja. Eller nästan i alla fall. Nästan. Nummer 8. Godzilla versus Megagyrus. Megagyrus. Inte lätt namn att uttala det. Tramsig Godzilla. Troligen den mest tramsigaste Godzilla-filmen jag sett. Saknar i princip helt känsla av att det är vi små människor mot de här stora giganterna. Eller vi vistas bland de här stora giganterna. Godzilla gör snabba rörelser som inte alls är passande för en stor, magnifik bäst. Utan snarare hör hemma i kortfilmer. Och så handlar filmen om att folk ska förinta Godzilla på grund av att han faktiskt är ett hot för mänskligheten. Men det går inte ihop sig, för vet jag att människor kan inte utrota Godzilla, för hur blir det då med nästa Godzilla-film? Så det känns som spänningen är lite borttappad.
den självlärda ingenjören i filmen bidrar dock med underhållning. Och det var inte den första gången jag såg den här filmen, utan det här är en av dem jag har sett tidigare. Den första av dem jag har sett tidigare. Nummer 7. Godzilla! 2000... Ja, bara en Godzilla. Även känd som Godzilla Millennia. Millennium. Men jag skulle vilja kalla den för Godzilla versus 80-tals CGI. Filmen börjar med en 80-talskänsla, vilket som är konstigt med tanke på att det är den första Godzilla-filmen för att gå in på 2000-talsserien eller Millennium-serien av Godzilla-filmer. Har skön känsla av vi små människor mot gigantiska Godzilla, precis som det ska vara, tills fiende nummer 2 dyker upp. Dataanimerade effekterna har åldrats dåligt, om de inte var åldrade när filmen väl släpptes. Samt så hittar jag bara en dubbad version av den här filmen, vilket som är lite av ett minus. Nummer 6. Tokyo Newcomer. Kina. Go. Japan. Drama. En intressant historia om en kinesisk skådespelare eller entusiast, beroende på vad som man anser är närmast amatörklassen, anländer i Japan av någon anledning. Och sen händer det grejer. Kul att höra kinesisk brytning av japanska, underhållande drama, men inget jättehögt slående. Nummer 5. Godzilla. Mothra. And King Ghidorah. Giant Monsters All Out Attack. Tyrannen Godzilla ignorerar alla tidigare Godzilla-filmer förutom den första och den amerikanska från 98 av någon orsak. Godzilla har enfärgade ögon, vilket som får sig att se grymmare ut. Och man får faktiskt se honom som en väldigt förstörande kraft i den här. Folk dör faktiskt när Godzilla tar sig fram. Något som saknar lite i de andra filmerna. Man får även se hur han är totalt övermäktig mot de andra monstren, vilket som Godzilla ju ska vara. Även om han här är porträtterad som ond, vilket som Godzilla sällan är. Men det gör ju att vi får ju se något så annorlunda som en god King Ghidorah. Intressant design på draken förresten. Ser lite mer lejonaktig ut i den här filmen. Nummer 4. Ritana. Ordentlig Deadpool 2. Det vill säga den tar Deadpool 2 och gör det på ett smartare sätt. Fast den här filmen kom ut typ 15 år innan Deadpool 2 kom ut, så stal Deadpool 2 sin story härifrån och gjorde den lite sämre. Är dock inte lika komisk som Deadpool 2, men har sina komiska delar. Och så är ju logiken i actionet i den här filmen lite komisk. Eller bristen av logiken i actionet i den här filmen. Har inte sett så mycket John Woo-filmer, men tror att det är den här filmen imiterar. Det känns som något som jag skulle klassa som John Woo-stil av action. Ger en del minnesvärda scener och en del extremt ologiska scener. Filmen använder en hel del CGI, men gör det förvånansvärt väl för det mesta av tiden. Dock är filmen lite grå, troligen på grund av att Matrix var populär kring tiden då den här kom ut. Och nej, det är inte första gången jag ser den här filmen. Nummer 3. Ramen Girl. Inte en japansk film, men den utspelar sig i Japan och det snackas, ja. Familj och
Kulturkrock. En amerikan i Japan som inte förstår det japanska språket. Där nog bara löjligt, pinsamt, cringy och alldeles underbart. Filmen får mig att skratta samtidigt som jag känner att det är jobbigt pinsamt, liksom både är bra och dåligt, men filmen har ett hjärta av guld. Kände mig djupt berörd av historien redan från början. Sen är det ju en amerikansk film med riktigt japanskt tal. Något jag gärna skulle vilja se lite mer av. Nummer två. Wolf Children. Fridfull underhållning. Årets första animerade film. Det tog mig 8 månader innan jag såg en animerad film i år. Men vilken film! Vacker, simpel animation över skapligt detaljerade bakgrunder och en intressant historia med fascinerande karaktärer. Fick mig nästan att gråta vid vissa ställen, men är överlag en relativt glad och framförallt lugn film. En välskriven historia som går ihop och ger ett passande avslut. Den bästa animerade filmen jag sett i år. Nummer ett! Godzilla Final Wars. Godzilla extra allt! Trots en sämre design på Godzilla-dräkt, monstrens överdrivna mobilitet och dålig CG så kan jag inte säga annat än att det här är den bästa Godzilla-filmen jag har sett. Action nonstop, även om det är sönderklippt i vissa delar. Alltså, det finns ju lite koreografi där man känner att man missar. Och coola karaktärer har den här. Som sagt är monstren överdrivet rörliga, som inte alls är respektfullt för så majestätiska stora varelser. Men det är kul att se dessa wrestlingaktiga fighter. Jag tror i alla fall att det är wrestlingaktiga fighter. Jag kollar inte på wrestling så jag kan inte säga säkert. För filmen innehåller totalt 13-15 gigantiska monster. Sen är ju en del av filmen att följa de mänskliga huvudkaraktärerna som bidrar till scener i princip stulna från Advent Children, Matrix, Independence Day och A New Hope. Filmen innehåller rymdvarelser, mutanter, romans och en amerikansk kommandör med mustasch som av någon orsak väljer att beväpna sig med ett samurajsvärd. Ibland blir det hela lite löjligt, men det är ju kul! Och därför så är den här filmen som jag sett tidigare den bästa jag såg i augusti 2019. Det var allt för mig. Hej då. Bye bye, I'll see you in the sun.